Jag har inte smörja. Ja, okej. Nej, men du måste börja. Jag vet inte vad jag ska säga. Ska jag inleda då? Du måste inleda. Okej. Okay. Ja. Hej och välkomna till samtal i St. Paul som idag är i Maria Magdalena. Så att det inte är så mycket St. Paul. Men Erik, du är chef i St. Paul. Ja, vi gör ju det här tillsammans. Stockholms Stadsmission och Järnkoll. Och vi ska renovera St. Paul och därför har vi flyttat till Maria Magdalena under typ 2 år. Och förutom det så har vi vänt på rollerna här idag, eller hur? Ja. Mm. Du brukar intervjua. Ja. Idag ska jag intervjua dig. Just det. Hur känns det? Läskigt. Ja, samma här. Men vi tar det steg för steg. Mm. Så blir det bra. Ja. Till att börja med då, Lo, vem är du? Jag är dystoni som påverkar min röst så att det kan bli lite skakig. Mm. Så vet alla det, så behöver man inte tänka på det. Och jag kan bli liksom skakig så här i kroppen också, neurologiskt. Mm. Sen ska jag säga att jag är då samordnare för Järnkoll i Stockholm. Mm. Och samordnar personer med psykisk ohälsa som vill dela sin berättelse. Och genom det motverkar vi fördomar och sprider kunskap. Mm. Så, det var det korta story. Precis. Så vi sprider berättelser här. Ja. Och idag är det du som ska berätta. Ja. Om social fobi. Just det. Kan du beskriva för oss vad det är? Vad är social fobi? Det brukar ju kallas social ångest, men jag skulle själv vilja beskriva det som social skam. För att kärnan i social fobi är skam. I alla fall för mig är upplevelsen att man är skamlig, eller att folk tittar på en och ser att man är avvikande, eller också en som jag skulle säga själv, överdriven uppmärksamhet på sig själv i förhållande till andra. Att man tror att man är i centrum för folks negativa uppmärksamhet. Nu har jag jobbat mycket med det, men när jag var yngre så kunde jag åt om jag stod i ICA-kassan. Så, alltså inte jobbade där, utan jag stod i kön. Så kunde jag få att folk tittade och liksom, men gud vad konstigt hon ser ut. Och då blir det självuppfyllande att man tycker att folk tittar och så börjar man bli skakig och så blir det liksom värre. Mm. Så det är en sak, det som också jag kan känna igen mig i, att jag ibland kan bli nervös inför att tala i ett sammanhang eller att möta människor jag inte träffat eller varit okänt. Det är en helt annan sak när det liksom drabbar en och blir så mycket större och påverkar hur man beter sig. För mig blev det väldigt, jag vill inte använda något, men jag säger i alla fall handikappande, för det känns förlegat ord. Mm. Men att det blir väldigt begränsande. Jag hade svårt att gå ut på offentliga aktiviteter och så, att jag började undvika saker. Dating till exempel var helt otänkbart när det var som värst, att sitta mitt emot någon och bli granskad och i sin skam. Mm. Liksom. För det jag skämdes mest för var ju att jag var rädd egentligen. Det var ju största skammen, att jag var så rädd. Och också den här känslan att folk skulle upptäcka något hos mig, att de skulle se det som jag försökte dölja. Mm. Att jag inte är perfekt och inte är så som jag tycker att jag borde vara. Borde vara. Mm. Mm. Men finns det en början, en start på det här? Hur började liksom din... Ja, alltså jag är yngst av 4 systrar som är ganska tätt in på varann. Så att jag gömde mig lite där och var rätt blyg och tillbakadragen. Så det var lite bekvämt att bara liksom följa med flocken. Och sen i skolan så var jag nog också officiellt
rädd för att räcka upp handen och så. Medan privat kan vara ett jätteöppen och sprallig. Så att det är två olika sidor. Just där i det offentliga där jag känner mig otrygg och tror att jag kan bli dömd. Då kan jag bli jättetyst och rädd och så. Och när jag bland vänner och känner mig trygg så är det något helt annat. Men det som hände i skolan som jag tror var startskottet, det är en lång berättelse. Men jag kan ta det korta ordalag så hade mina föräldrar skilt sig. Och det var ju något väldigt skamligt så på den tiden. Och då sa jag till fröken att mamma hade åkt utomlands så att det pratades inte om det hos mig heller. De hade sagt så till mig hemma. Vi pratade inte om det, utan jag fick förstå det själv att det var så. Och då var det en klasskompis som i femman ringde upp hamnen och sa att nej, hon är inte alls bortrest, de ska skilja sig, för det har mamma sagt. Och det var min första riktigt starka upplevelse av social skam. Att sitta inför klassen som var min tribe på ett sätt. Det är ju det enda man har när man är barn och som jag har gått med sedan lekis. Så. Och bli till intet gjort. Det var precis som man hade bara dragit av med kläderna. Och jag minns precis känslan av att hur det svartnade liksom. Inuti att jag höll upp masken till varje pris, fick jag inte visa något utåt utan var helt så här, kämpade med att behålla det här inom mig. Och samtidigt fanns det ingen som kunde bekräfta, eller jag grät ju inte eller så, vilket hade varit mest naturliga reaktionen. Så jag bara stängde av. Det var liksom ett tumult och det här kan inte jag hantera, så det var bara kortsluta. Och det tror jag sen, alltså det man stänger av, det sipprar ju ut. Det funkar ju inte det där. Så att det är det som har fortsatt att liksom sippra ut. Och sen präglar det till viss del din uppväxt och skolåren. Skulle du säga att... Ja, det skulle jag säga. När jag var 20, runt 20 så kom jag in på Beckmans som var gymnasiet, var jag inte i så mycket. Jag skolkade jättemycket och det var väldigt så här, turbulenta år i mitt liv. Men trots det kom jag in på Beckmans designhögskola där man skulle ha gått gymnasiet. Så jag lyckades komma in på arbetsprover. Fantastiskt. Otroligt. Men det var ju så här jätteprestigefullt. Och då var det ofta så att jag inte vågade presentera arbeten som jag kunde jobbat med i 2 veckor. Så att de gick liksom i turordning. Och när det blev min tur, då bara gick jag hem. Det blev för jobbigt att stå där, liksom, trots att jag var jättenöjd och så. Men att stå inför klassen och bli bedömd och sådär. Och sen började jag jobba i reklambranschen som också är väldigt så här, prestigefylld och väldigt mycket att man ska vara lyckad och framåt och tjoho liksom. Det var precis tvärt mot allt vad jag var, rädd och blyg och så. Så att jag lät andra få kröd för saker jag gjort, få presentera idéer och saker som jag hade gjort för att det blev för jobbigt att stå där och syntala med. Nej, men jag har ingen prestige och det gör ju inget. Nej. Men i 14, det hände ju något med mig när jag inte vågade liksom stå upp för mig själv. Skulle du säga att det har liksom gjort att du har förminskat dig själv? Absolut. Och din betydelse och dina... Ja, verkligen. Och, ja. Och det fick ju konsekvenser i allt i kärleksrelationer, att liksom kring mitt värde och så. Så att jag, på grund av min sociala skam, så, och det kom ju sig från något annat, så att jag har haft en uppfattning, eller snarare så här,
Jag har använt den sociala skammen för att bekräfta för mig själv att jag är mindre värd. Och sen när jag kom över sociala skam, då fick jag ett neurologiska istället. Så att det är som tänkt sig att hade det inte varit det, hade det varit något annat. Kunde ha varit vad som helst. Att det handlar inte om att jag var blyg eller rädd eller har krasslig röst. Utan att det är en inre upplevelse av att det inte var lika mycket värd. Och då hittade jag ett skäl att se allihopa, se hur dåliga jag är, liksom, eller det här har jag. Så att, Och nu sitter du här och man tänker inte på att du har social fobi. Skulle du säga att det finns en vändpunkt i ditt liv eller någon tidsperiod då du började dels bli medveten om vad det handlade om och sen försöka förändra och vända om? Det har funnits många. Alltså jag kan säga så här att från jag var 16 så började jag läsa, då låg jag i biblioteket, Freud och Jung, psykoanalysens grunder var det första jag läste inom personlig utveckling. Jag visste inte för jag skulle börja, så jag hade lärt mig liksom någonting om Freud och Jung. Och sen så började jag läsa för att förstå mig själv. Så att det här har ju varit en drivkraft i att jag har tänkt att varje kurs i personlig utveckling, varje bok eller allt jag har gjort, att det här är lösningen. Men det finns ju inte någon quick fix. Men det har ju lett dit jag är idag, och jag har fått insikter. Så att jag brukar säga att min sociala fobi eller min mentala ohälsa slash hälsa är en blessing och en curse. Och det är en förbannelse i hur jobbigt det är att leva med. Men det är en välsignelse i att jag har utvecklat så mycket och lärt mig så mycket av det. Och jag tror att jag blivit mer ödmjuk person än jag hade varit innan. Och jag har en stor förståelse för andra som har psykisk ohälsa. Istället för att liksom så många bara, det vill bara ta sig kragen och rycka upp det liksom, du lite deppig. Det är bara att gå till jobbet då. Och jag vet att det inte är så. Det går inte att ta sig kragen när man har social fobi. För att det är, man blir lamslagen. Jag fick också panikångest. Så när jag var ute på stan eller på fester eller åkte buss. Och just kommunala trafiken, vad heter det? Mm. Ja. Kollektivtrafiken var absolut värst. Och när man sitter på tunnelbanan, sätter dem inte mot varandra. Åh, det var så triggande att folk sitter och tittar på en meter ifrån. Det går liksom inte att gömma sig på något sätt. Åh, så då känner jag mig extremt sårbar och naken. Det är så här mardrömmar man har glömt. Trosorna kanske inte drömmer, men det är så här tjejdröm. Ja, ja. Liksom, utan byxor på bussen. Ja, precis. Så vändpunkten när jag svar på det. Alltså det har funnits flera. Det första vändpunkten i mitt mående, eller största, är ju mina barn. Alltså det är ju bara så här, thank God. Alltså jag kan bli helt gradfärdig bara jag tänkt på dem, för att jag är så tacksam över mina barn att jag fick dem. Och tack vare att jag hade mått så dåligt innan så kunde jag verkligen uppskatta det. Och jag vet när jag satt med dem när de var små i soffan på deras sida, och så hade jag sån tydlig minnesbild några år innan jag suttit på min säng i min etta och haft sån ångest att jag inte stod ut. Och jag såg den Lo liksom sitta och vinka som genom ett tåg, parallellt tåg. Och jag bara, gud, jag kunde suttit kvar där på det tåget, på den sängen.
Och nu sitter jag här och är så lycklig, liksom min en familj. Jag hade ju själv en jättedysfunktionell familj. Och då skapa en, i alla fall försökte jag skapa en harmonisk familj, liksom kärleksfull. Bara ge barnen så mycket kärlek jag kunde, var ju läkande för mig. Så det än idag, så, fast de är vuxna, när de kommer på besök så bara släpper jag allt, stänger av telefonen och allt. De är det viktigaste liksom. Så det var största vändpunkten. Och sen så gick jag ett program faktiskt som Karolinska institutet. Skapade internetterapi mot social fobi. Och det finns fortfarande, så man kan gå helt gratis genom psykiatrin. Så jag svarade på en annons. Lider du av social fobi? Och stod det några så här kriterier. Och sen när jag kollade upp det såg jag bara, men det här är ju jag. Alla underliga beteenden som jag haft hade de ringat in. Och då förstod jag också att jag är inte ensam. Det här är ett, liksom jag beskriver en samling beteenden som jättemånga människor har. Som jag trodde att jag var ensam om och udda och avvikande. Så att, då fick jag sitta hemma i soffan med datorn och jobba liksom med det. Och sen kärnan i att bli friskansen, att bearbeta social fobi är exponering. Att utsätta sig för det man tycker är svårt. Mm. Det går inte att sitta hemma och tänka att jag ska våga dejta, jag ska våga gå på anställningsintervju eller vad det är. Utan man måste sätta sig där liksom i den. Mm. Ut och testa. Men också alltså börja försiktigt. Så man fick göra skattningsskalor. Hur svårt det var, situationen 1-10. Och sen utsätt sig i små mängder. Kanske bara kliva på tunnelbanan och åka en station och gå av. Istället för att man ska misslyckas. Och när jag märkte att det hade effekt. Nästan alla är ju rädda för att prata med folk. Det är ju liksom, man är utsatt och det sitter ju reptilhjärnan någonting. Men det var ju, jag startade den här modellagenturen för människor med funktionsnedsättningar. Och då var ju min sociala fobi som värst. Jag kunde inte ringa, alltså prata i telefon. Det var så skräck. Och jag jobbade liksom på ett kontor. Och det förväntades mig att jag skulle ringa. Men jag klarade inte av det. Jag fick verkligen panik av det. Och då, var det här efter du hade börjat gå i terapi? Nej, det var innan. Det var innan. Ja, det var ju märkligt att du tog den rollen. Ja, att driva ett modell. Alltså, det var en agentur. Det var ingen roll jag tog, utan jag tror att det var The Greater Good som styrde. För att idén bara kom till mig. Jag jobbade med kommunikation och med människor som har funktionssättningar. Och sen en dag när jag satt här så bara kom idén i mitt huvud. Och jag förstod inte var det kom ifrån. Men jag tänkte på det så bara kände så här. Jag måste göra det här. Alltså det är det. Eller så slutar jag här och gör det själv. Så jag gick inte på min chef och hon sa att men det är klart du ska göra det. Sök pengar. Och skrev det. Och då när vi skulle dra igång det. Då ringer TV4 Nyhetsmorgon och bara. Ja, men vi vill att ni är med i tv i direktsändning. Och jag bara känner så här, det är liksom det sista man. Och ens föreställning är att ska 1 miljon människor sitta och titta på min skam. Jag kunde lika gärna klätta av mig naken och sånt. Alltså det är samma känsla att jag kommer aldrig utsätta mig för det. Och min chef sa att det finns ingen annan som kan göra det. Det är ditt projekt. Och jag känner så här, men jag skiter i det. Då struntar vi det. Och då var det en kille som han kunde knappt prata, han hade en hjärnskada och kognitiva svårigheter som jag hade liksom med i modellagenturen. Och då tittade han på mig och sen bara så här, du har lovat. Så då fattade jag att jag måste liksom, jag får ställa mig själv åt sidan.
Jag kan inte svika honom. Nu har han tänkt att han ska bli känd och han ska gå på catwalken och allt där. Så jag bara, då förstod jag att jag kan inte bara vara helt självupptagen med mina rädslor liksom. Så att jag satte mig där i den här tv-studion och jag sa, jag fick en blackout, jag minns inte, det var så, fy, det går ju fort i bara några minuter, men ändå. Ja, men ändå. Och sen de började räkna ner och man vet att det här är direktsändning. Mm. Jag kommer inte undan här, jag vill bara springa därifrån. Och sen, innan det, ska jag gå tillbaka ett steg, så skulle jag presentera projektet på ett årsmöte på det här jobbet då. Med 200 personer och min chef kom inte med och sa det här. Jaha, förresten på årsmötet så får du berätta om det här. Jag bara, nej. Och sa han, jo, du måste det. Det är ditt jobb. Jag bara känner mig, men gud, det går ju inte. Så att jag repeterar allt jag skulle säga utantill. Jag hade PowerPoint som också tittade på det. Och sen gick jag upp scen och bara rabblade upp det där i liksom någon sorts blackout-tillstånd. Och de två veckorna innan det så var jag, alltså jag hade sån ångest fort jag tänkte på att jag skulle stå där, så fick jag så här fjärilar i magen och bara svettas så. Nej, men det går inte att förstå, tror jag. Klart jag jobbade att prata med folk, men för mig var det som det var på liv och död, att jag ställde mig, kliva upp skyttegraven och liksom inför ett gäng motståndsstyrkan liksom. Så den känslan. Men jag gjorde det i alla fall. Och jag minns ingenting av det. Men sen ett år efter, och då hade jag gått internetterapin, så skulle jag göra samma sak igen. För då var det årsmöte igen och då skulle jag rapportera. Mm. Och jag tänkte så här, när ska paniken komma? När ska jag bli rädd? Vad kostar jag? Jag kände inte. Klart för läskig tanke, men jag fick inte den här paniken. Och då förstod jag så här, shit, det är något som har hänt. Och alltså det för mig var det som att bli bönhörd, och jag hade faktiskt bett om att bli fri. Och när jag gjorde det, då kom det just det här till mig att om du ber, det är inte jag som är inte på det, men det kom till mig då. Om du ber Gud om styrka så gör han dig inte stark, utan han ger dig en möjlighet att bevisa din styrka, att öva upp din styrka. Mm. Och det var precis det jag fick. Mm. Jag hade ju tänkt att det bara försvinner, ja, liksom. Det hade varit precis. Praktiskt. Ja, okay. Så nej, då förstod jag att det var en vändpunkt, att det går. Och det är därför jag pratar om det här. För helst av allt skulle jag gärna slippa prata om mig själv. Men jag vill sprida hoppet, för jag vet hur det förlamande det är. Och det påverkar ens liv och karriär och kärleksliv och allt möjligt, att det går att bli bättre och att det är gratis, att det finns i Stockholm, kan vem som helst söka internetterapi på nätet. Mm. Så det är inte bara att skärpa ihop sig? Nej. Men det finns en väg. Ja, och det tänker jag också ett budskap till föräldrar och partners och vad det nu kan vara, eller lärare i skolan, att förstå hur starkt det här är. Förutom att vi programmerade att hamna i fight and flight när vi står framför folk i vår reptilhjärna, att vi är otroligt utsatta när ögonen riktas på oss, så är det potentiellt att vi kan bli dödade liksom i reptilhjärna. Men att förstå att ens barn inte kan, och att det hjälper inte bara med kom igen nu, och, nej men gör du nu, eller blir arg eller vad som helst, utan ha förståelse och bekräfta rädslan, att jag ser att du är rädd. Det är okej att vara rädd, jag förstår det, istället för att det är inget att vara rädd för, du vet jag liksom, och jag tycker själv det är lite jobbigt. Och faktiskt något som hjälpte mig också, jag är ju så här att jag måste utmana min rädsla hela tiden, för jag är ju rädd för allt faktiskt. Jag tyckte det var jätteläskigt nu idag att känna så här, åh nej, vad har jag gett mig in på? Jag är en idiot! Varför gör jag sånt här? Liksom, så att
då måste jag göra saker som är läskiga, annars tar rädslan över. Och då skulle jag kunna sitta instängd hemma och inte gå ut. Det skulle vara jättebekvämt. Mm. Så på jobbet då, innan modellagenturen allt här, så erbjöd jag mig att hålla kurser. Vilket var helt idiotiskt, ja. För inte jättegrupper då, men sen. Och då vet jag att jag försökte att inte vara rädd under lång tid. Att jag kämpade med att inte vara rädd. Nej, jag är stark och affirmationer och allt så här. Men det går inte att inte vara. Det är den sämsta metoden, att försöka att inte vara det man är. Det man är, mm. Så när jag kom fram till att börja vara i acceptans att jag är en, så var det lite, även om inte rädslan försvann, så var det lite befrielse att jag är rädd. Ja, det är så att jag känner på själv att jag är här. Jag vill ju vara, liksom, kunna stå där som de andra på jobbet. Och de, jag kan inte förstå om de stod där och såg helt så här oberörda ut inför 100 personer. Jag fattar inte vad jag saknar som de har. Jag vill också vara sån. Och så försökte jag vara sån. Och grejen är, när man försöker vara något annat än det man är, folk ser det. Och just när man står på scen, som jag försökte ha gjort tidigare, och liksom spela så här normal, så känner folk att det är någon dissonans som känner att det är något som inte stämmer. Och till exempel min röst. Nu säger jag alltid att jag har röstproblem, bara så ni vet, när jag ska prata med folk. Ja, då kan de vila eller luta sig tillbaka och veta att hon har koll på det där. Ja. Mm. Men när jag inte gjorde det, då blev folk obekväma. Jag ser att folk lägger huvudet på sne och liksom... Åh, hon är så nervös. Ja, men precis. Mm. Då känner de att de måste ta ansvar för mig. Mm. Så det är också tips att äg din problematik. Håll den liksom. Jag är skiträdd nu, bara så ni vet så är jag jättenervös, men det är lugnt. Då kan ändå publiken känna att du vet om att du är rädd och du äger det. Jämfört med om man försöker så här, och famla med papper och så här, spela, låtsas spela. Då kommer det finnas 50 personer där som känner att de måste ta ansvar för dig. Så här empaths, superempatiska, som mår jättedåligt att man står liksom och bara... Så att för allas bästa så bara vad är acceptans över... Det är ju som det är. Mm. Vad är alternativet liksom? Det är som det är. Det går inte att ändra på. Så, ja. Det är en mycket hoppfull berättelse du ger oss. Tack. Okay, att tala om någonting som är svårt och som påverkar och som begränsar. Och sen prata om att det finns vägar att lära sig mer. Du läste... läste mer kunskap i Jung och sådana, att det finns hjälp att få, som dessutom bröt den här ensamhetskänslan att det är bara jag. Mm. Och så relationer, tänker jag också, när du pratar om dina barn som sitter där, alltså, det är fina vägar du visar, och fortfarande så känner du att du inte riktigt har svikit dig själv eller övergivit dig själv. Mm. För det är ju ofta det vi gör när vi säger det där, du ska inte vara rädd. Och då känner sig den som är rädd ännu mer ensam i sin rädsla. Ja. Istället för att bekräfta den och säga, jag är med dig. Mm. Hur tänker du på framtiden och angående det här? Angående det här? Det är en jättebra fråga, för att helt ärligt så tänker inte jag på framtiden så mycket. Nu när du ställer frågan så inser jag att jag inte gör det. Jag tänker på närmaste tiden, vad jag vill, hur mitt liv ska utvecklas. Men jag kan inte säga att jag tänker så långt fram. Jag tänker så här, från 50 och framåt så känner jag att nu är det liksom sista delen av livet. Att nu är det från nu till döden. Och det är ganska fint att känna så att hur ska jag ta tillvara på den sista tiden på bästa sätt? Lite så här som i coaching, man frågar,
om du visste att du hade 6 månader kvar att leva, vad skulle du förändra i ditt liv? Och så kan jag känna att det kanske inte är 6 månader, men jag har nog alltid tänkt att det är bara framåt livet liksom. Jag har bara kört på, medan nu ser jag att det kommer ta slut. Det är tydligt också att jag har följt min pappa när han gick över. Och det är också jättetydligt att nej, men det här gick han. Där försvann han liksom. Mm. Och nu så här, kom man ett steg närmare efter stupan. Stupen så här, nu är det jag. Mm. Ja, det känner jag igen, att när ens föräldrar dör, det blir ju en insikt som blir mycket påtaglig. Någon som faktiskt alltid har funnits i hela ens liv. Ja. Plötsligt inte finns. Då förstår man ju också att så kommer det också vara för mina och våra barn och andras barn. Man är bara liksom en parentes i historien. Det är så märkligt att, och samtidigt vackert att det är någon sorts kretslopp. Och då tänker jag så här, hur kan jag använda mitt liv på bästa sätt? Och det jag känner nu är att dela med mig av det som de insikt som jag har fått. Det kanske inte är för alla. Vissa har gjort många fler insikter än jag. Men jag tänker de som är där jag var när jag var 20, 25 eller äldre. Att ge hopp och visa att det blir bättre. Det kan bli bättre. Och jag känner ett jättetacksamhet för den plats jag har kommit till idag. Även om det har varit väldigt bumpy road och smärtsam resa tidvis, så känner jag att jag är på den platsen. Jag kunde suttit i något äktenskap någonstans och i 40 år och inte vågat ta mig ur min hus som jag inte vågat sälja. Och, men det som vissa gör av rädsla, liksom klämmer mig fast. Och särskilt om det hade varit lättare för min problematik är, men det finns ingen annan som vill ha mig, det bästa att stanna kvar här. Och jag kommer inte kunna få ett nytt jobb, det bästa att stanna kvar där. Och de tankarna har ju funnits förstås. Men jag har en sån stark känsla av att jag måste leva mitt liv i sanning. Att det, livet är så precious att jag kan inte stressa bort det och bara låta tiden gå och sitta liksom på tåget och vänta så här. Ja, vi är framme snart, så ser man fram och så bara, men vänta, ska jag dö nu liksom? Nej, men det vill jag inte. Mm. Så jag tänker att verkligen njuta av färden, något i en klyscha, men att använda livet till att vara, nej, men vara sann mot mig själv som jag kan och inte låta rädslan styra mig framförallt som det har gjort så mycket. Det är ju bara livet. Liksom. Hur farligt kan det bli? Mm. Och det är en trygghet i det också. Att vi vet att vi ska dö. Så hur farligt är det att jag utsätter mig för något som är läskigt? Jag kommer troligtvis inte dö och jag vet att jag kommer dö en dag. Så att det är bara att göra liksom. Mm. Vilket låter lite motsägsfullt när jag sa att det inte går att ta sig i kragen. Men jag pratar för mig att jag försöker tänka så att inte begränsa mig. Just det. Och jag tänker att den här intervjun, det är inte osannolikt att det sitter människor som söker upp den här och vill lyssna på det här just för att man själv kanske känner igen sig, och kanske en tonårstjej som du själv har varit och berättat om. Mm. Eller en vuxen man eller kvinna som någonstans anar det du öppnar för, att min begränsning, min fobi har satt mig här. Och jag kanske inte vill vara här. Mm. Det behövde inte vara så. Nej. Vad vill du hälsa? Dels kan jag verkligen relatera till det du sa, att jag trodde att jag var dumd, att jag var liksom dömd till att vara så rädd för allting. Jag trodde aldrig jag skulle komma vidare och så har jag gjort det. Det känner jag att det är
inget mindre än ett mirakel. Och har det hänt mig kan det hända andra också. Folk som ser mig när jag sitter och pratar och så här, tänker att jag menar, hon kan inte ta det så svårt som jag, för jag skulle aldrig kunna sitta där. Men jag vill bara säga, tro mig. Jag har, alltså det här var helt otänkbart för mig att ens sitta så här liksom. Och jag kan ta ett exempel att min pappa strax innan han dog, och då var jag ändå vuxen liksom, övervuxen eller förvuxen. Så hade jag skrivit ett tal till honom, och då pratade vi min familj, mina systrar och de närmaste, det var inte så att det var någon stor släktmiddag. Och jag vågade inte läsa upp det. Och det kan jag känna, han fick det sen efter. Uh-huh. Och sen när han hade dött så hittade min syster en huvudkudde på Ersta hospice. Det är så här, åh. Mm. Men att jag kan känna det, att jag ville känna, läsa det för honom och ge det. Och så vågar jag inte. Det känns för jobbigt liksom att stå där och bara, nej, palla inte. Så att det vill jag bara säga, att det inte, det är en resa liksom, att det går. Men vad jag vill säga till människor som känner igen sig är att låt inte dina issues få dig att tro att du är mindre värd än andra. Vad du än har för något, använd inte det som ett skäl för att tro att du inte har samma värde. Därför att alla har något. Alla tampas med något som inte vet. Det syns kanske inte. Man kan vara helt säker att den här publiken eller människorna som vi tror dömer oss, eller de har sina saker. Om någon är oskämd mot mig på tunnelbanan eller sur, nej, men hon kanske precis fått veta att hennes barn har cancer. Alltså, vad vet man om människor? Så tolkar man det som att det är min sann, hon, usch, liksom. Hon var dum. Mm. Men jag har ingen aning vad hon bär på. Mm. Så att bara utgå från det, att alla de här som jag tror dömer oss i, som jag tror dömde mig i ICA-kassan, de har sitt junk som de kämpar med. Det är kanske någon, den som står bredvid och tittar på mig kanske tittar för att hon har samma problem. Och när hon ser min nervositet så kanske hon känner att gud, jag är inte själv. Mm. Det är en till som ser nervös ut. Och då har jag ett hjälp till mig på ett sätt. Och sen inte, aldrig upp hoppet. Alltså, genom hjärnforskning så vet vi att hjärnan är plastisk. Det betyder att den är formbar. Faktiskt Martin Ingvar, som är hjärnforskare, han sa till mig så här, jag har gjort över 50 000 datatomografier, alltså hjärnskanningar, och jag kan säga att det finns inte något sånt som en normal hjärna. Och med det vill jag säga att det finns alla möjligheter rent medicinskt att hjärnan kan ändras, att vi kan träna om hjärnan. För att våra rädslor, social och allting, det är faktiskt saker som händer i hjärnan. Synapser, det är kopplingar liksom. Saker som händer på en tusen sekund som får oss att känna och tro. Vi tror ju på våra känslor. Jag känner någon rädsla och så får det mig att börja tänka. Mm. Bara, nej men gud, och här sitter jag och nu tittar folk på mig. Och så tror jag på de tankarna. Mm. Mm. Och allt kanske kom bara av någon liten känsla som inte en annan människa inte hade brytt sig om. Så att också inte tro på det vi tänker så mycket. Mm. Och att känslorna kan, vi ska absolut acceptera dem, inte trycka bort dem. Men att det vi tänker om våra känslor kanske inte är sant. Nej, men det tycker jag din berättelse också. Att man vågar utmana sin världsbild och sin syn. Att det man uppfattar som någonting kanske egentligen är något helt annat. Ja. Och sen för mig har jag också hört att
det som var din stora svaghet och något som du ville komma ifrån, det har mer och mer blivit din vän och en tillgång. Att kunna förstå andra. Mm. Att kunna arbeta med andra som också har sina begränsningar. Det tycker jag också är en gåva som ja. Ger oss. Och mod är ju inte att våga göra massa saker. Det trodde jag då. Att vara människor är modiga. Men jag förstod att det enda modigaste var jag som gjorde saker fast jag var livrädd. Mm. Så det är det som är mod, att göra saker fast man är rädd. Annars är det inte något modigt. Mm. Så. Så vi får öva i mod. Ja, precis. Finns det något mer du vill säga om social fobi som du tycker inte alldeles sagt? Eller? Mm. Jag vet inte, som jag kommer på prakan. Men att bara aldrig upp hoppet igen, så alltså att våga att inte fastna i tron att det inte går. För att vem har bestämt det? Vem sitter på ditt facit? Mm. Facitet för ditt liv. Det är du som gör. Det finns inte något så här Mosebudord som så säger Erik, det här kommer hända ditt liv, du är dömd till sig och så. Det finns inte för oss. Så om jag är rädd och har issues, så finns det ingen som säger att jag inte kan göra något helt annat. Men det måste börja med en tanke, en vision om vem jag vill vara. Och det jag har gjort alldeles mycket i mitt liv är att jag har fokuserat alldeles mycket på den jag inte vill vara. Och haft fokus på hur dålig jag är och allt jag inte vill vara. Komma ifrån det, istället för att lyfta blicken och se vad vill jag vara. Alltså bara att föreställa för ett ögonblick vem är din drömvision. Hur vill du vara? Och bara att du kan föreställa dig det är ju en början till att komma dit. Sen kan det låta lite väldigt amerikanskt. You can get it if you want. Liksom, och bara just do it. Och så. Mm. Men du kommer aldrig komma vidare om du inte tar ett steg. Det kan man konstatera. Om du står still så kommer du ingen vart. Och ett första steg är bara att fundera på vad du vill. Men det är som att sitta på en skuta och inte ha någon kurs eller veta vart man ska. Oj, vad den här går runt och hit och dit i stormen. Liksom. Och så tycker man det är jättejobbigt. Istället för att jag vill dit, men då kör jag dit. Liksom. Jag tror att jag har nog tänkt att jag varit offer för omständigheten och att det inte går att förändra. Och att, liksom, det behöver inte vara så. Så ja, jag vet inte vad din fråga var nu. Nej, men tack för din berättelse och för det hopp du har gett oss som har lyssnat. Tack. Var det okej? Okay? Intervju? Verkligen. Tack så mycket. Ja.